på Betten Seymour. Så pratar man lite.
till det. Nej. Fast inte så fram där. Oh!
Fastning.
fan, vi sätter inte. Thank you.
Fast det är bra. Nej. Oh,
Kolla vad händer. Thank you.
Yeah.
Bra försök. Yeah.
chauffören. Kontroll kan jag säga. Slå ut den! Slå ut! Slå ut! Ja, jag tänkte bara skicka.